spelet. Är oj, bra! Oj, oj. Och där har vi 1-0 till Vorskla. Det är Ruslan Stepanjuk som chockar AIK-fansen. Men svärmarkeringen där inte hinner fram upp på den där. Och där är Stepanjuk då med en vältajmad nick, vältajmad löpning på inspelet från Kodirenko. Precis, det är ju klassisk golden som precis mitt för Fålik blir alldeles för stillastående. Lite passivitet med sätt oss alla med fint inlägg.